Hej, jag heter Jan Norlin och jag jobbar på Bibliotekshögskolan. Jag kommer att prata på Mötesplats sociala medier den 8 maj om Du är vad du söker. Bakgrunden är att under 1900-talet så bildades det en ny profession som hanterade stora mängder kapital. De så kallade reklamköparna hos medier. Det blev en mäktig grupp som köpte upp reklam hos tv och radio och tidningar. Det som hänt det senaste decenniet är att de kommit in på internet och sociala medier. Som en konsekvens så lider idag dagspress och övermedia av minskade inkomster med stora konsekvenser. Men ännu mer allvarligt är att vi får en annan typ av reklam, direktreklam, adresserad till oss som individer. Och detta ska jag prata mer om den 8 maj. Välkommen då.